Den här låten går ut till alla riktiga grabbar. Grabbarna som sitter. Den här för kineser. Palu, Paperface. Turken i Finland. Chief, Peres, Diego, Kitze, Mario och Hassan. Förstår du vad jag menar? Kåkarna ställer upp. Mannen sitter inne, sonar mina brott. Tänker på som gott, alla år jag fått. Vad gick snett, Aina la mig, var inte beredd. Det går snabbt där ute kompis, galen stress. Körde för hårt, ingen respekt för Aina. Inlåst i en cell, kan plugga eller jobba. Det tar ett tag att lämna brittigheten, fejsa verkligheten. Aina trixat in en i smeten. Fuck mannen, man får inte deppa ihop. Vad ska man säga kompis, gjort det gjort. Situationen får inte skrämmen, man tappar drag. Nya friska tag, lära sig av misstag. Aina kan lägga oss, ta vår frihet. Men aldrig någonsin radera våra tankesätt. Programrebeller, vi vet vad som gäller. Mot Aina det smäller när vi bara verkställer. Systemet har aldrig gett oss chansen. Ingenting är gratis, talking snöd i kampen. Fuck the world, fuck the world. Kompis, fuck the world, fuck the world. Bakom murarna, inlås med de andra tjuvarna. KV-vittofflorna, med de drassiga sulorna. Bakom murarna, gör business med de insmugglade lurarna. Vi är rovdjur från djungeln, men de sätter oss i burarna. Moderaterna jämför svenska fängelser med hotell. Fetan har aldrig fucking sött i en cell. Sätter in horungen, Lars Nolén. Brottsstatistiken kommer inte sänkas med hans system. Amerikanisera vården, sparka på någon som ligger ner. Horungen skapar hat, rebellerna blir fler och fler. Det var som sker så verkligheten ser ut. Det är så det går när man sätter in en gammal snut. Ögen kör över arbetarklassen på utsidan. Och Lars Nolén kör över dem på insidan. Fetan har velat att det ska svida. Det är lätt att vara sadist om man aldrig fått lida. Lyssna på detta rop, det måste bli ett slut. För det här det kommer spåra ut. Ni vet att vi är kapabla till brott. Vad är ni ute efter? Ett fucking upplopp. Om ni fortsätter mata oss med skit efter skit, så kommer någon plit få betala med sitt liv. Ta allvar på denna situation. I orten blir det snart revolution. Sätt upp händerna för Sveriges alla intagna. Tugga bakom murarna långt ifrån slagna. Sätt upp händerna för Sveriges alla intagna. Tugga bakom murarna långt ifrån slagna. Bakom murarna, inlås med de andra tjuvarna. KV-vittofflorna, med de brasiga sulorna. Bakom murarna, gör business med de insmugglade lurarna. Vi är rovdjur från djungeln, men de sätter oss i burarna. Kriminalvården i Sverige, ett månbrev. Fängelsen och häkten och nere på arresten. En snubbe som är kräftbränd, nyss flyttat polis. Jobbar på ett fängelse, en batongpulande plit. Kriminalvården som stramar och damarna. För de intagna som sitter räkna dagarna. De ändrar paragraferna, rökförbud på kåkarna. Men bra där, abstinens bland alla dårarna. Kriminalvården behandlar vuxna män som de vore barnen som går på daghem. Hajar ni inte då varför det blir protest? Upplopp på kåkarna, en plit som blir knäpp. Lars Nylén och halv åtta inlåsningen. Kriminalvården som ska omvända kriminell. Grabbar har fått nog, så Lars, fuck you. För alla här i orten har en intagen bror. Bakom murarna, inlås med de andra tjuvarna. KV-vittofflorna, med de drassiga sulorna. Bakom murarna, gör business med de insmugglade lurarna. Vi är rovdjur från djungeln, men de sätter oss i burarna. Avslag på avslag, de ger oss fredar. Bolaget tar fel, de vågar inte stanna kvar. Får inte se våra barn, de tar allt vi har. Låser in oss att de glömmer bort sitt ansvar. Vägrar prisprov, indragen permission. De förtrycker oss, men håll ditt huvud högt bror. Snart är vi hemma igen. Snart är vi hemma igen. Snart är vi hemma igen. Not to be hemma, yeah. Om man är redan en gång straffad, stress, så är det lätt att man blir haffad. Kartell, ey.
föddes utan någon silversked i munnen. Låt mig reflektera på det liv vi levt i djungeln. Para genereras på den skit man gett i kunden. Tjocka dementera med hallig lite på munnen. För bland proletärer, revolutionärer. Betong, evolution, det är en generation som bär er. Men de glömde bort oss i betongfort. Para jag tjock, jäpp, dags att göra brott. Varför de undrade, mitt bidrag är kuttade. 40% av barnomsvännerna blir pundade. 30% blir rakt avknullade. 20% går det bra för de flyttar bre. 80% av mina vänner har suttit. 100% av mammas hjärta har brustit. Jag jagar bara med mask och det är fucked up. Under ytan hela livet, försöka andas. Till alla återfast förbrytare i programmet. Vi fucking krabbor i en hel.